I dagens avsnitt av På barmark så ska vi träffa André Myhrer och vi ska spela golf. Jag har hört att han slår jäkligt långt så det ska bli spännande att se vad han har i bagen. Nu kör vi. Så ja. Vad är det som väntar nu? Husbygge har du dels, eller husrenovering snarare? Ja, vi håller på för fullt där. Renovera klart och sen flytta in. Här håller vi på nu. Det är väl bara någon dag kvar här. Med in lite el, in med lite blandare, koppla vatten. Ställa in kyl och frys och lite täckskivor. Sen är det de här listorna som ska upp, som aldrig blir gjort. Får se när de blir gjort. Om vi går tillbaka i tiden lite grann. Hur kom det sig att det blev alpin skidåkning för dig? Ja, alltså det var väl... I grund och botten var det som var roligast. Alltså jag höll på med väldigt många idrotter. Både fotboll och hockey och skidåkning. Anledningen till att jag började med skidåkning var väl egentligen för att morsan och farsan åkte mycket upp till fjällen och fick prova på det där. Och sen var det skidskola i egentligen klubbens regi här i Hassela då. Och sen så började jag träna med klubben och ja, på den vägen liksom. Fick du blodad tand för att tävla tidigt eller var det någonting som växte fram? Ja, men det fick man ju absolut. Åkte den här Skistar, vad heter de då? De här Alltså self-timer-banan liksom uppe där i Tändalen och det var alltid lika roligt. Liksom. Så att just det där med tävlandet gillar jag nog ganska tidigt. Ja men sådär ja. Ja, bättre. Snyggt. Ja, den är inte dum alls den. Kände du själv att säga, det här är någonting som jag har talang för, det här jag kan bli riktigt duktig? Jag har nog haft ganska höga målsättningar med allt jag gjort egentligen. Och när jag valde skidåkning också så var det som inte ett val jag gjorde för att åka dit och vara med, utan jag skulle bli bäst liksom. Och det var någonstans det jag jobbade efter också. Sen vet man aldrig det, så det är väldigt få om man ska säga som kör som verkligen kommer upp till den nivån också. Så att, någonstans har jag väl haft det i huvudet i alla fall. Var du en rå talang från början som egentligen bara satte upp resultat eller hade du? Hur var vägen upp från juniorlaget? Ja, alltså den har ju absolut inte varit spikrak, utan det har ju gått väldigt i vågor och jag har haft lite problem med knäna som har strulat för mig. Har ni sett någon boll som kom flygande? Nej. Är det här era? Jag hade väldigt mycket problem liksom, med knäna. Fick gå in och operera båda två där kring 2002 kanske. Och vart väl aldrig riktigt bra, så jag var ganska frustrerad. Och gjorde det på våren vet jag. Och de sa att 2-3 månader så är det bra sen liksom. Men det där hängde i flera år innan det vart riktigt bra. Men efter det så började det liksom lossna lite grann och kunde åka igen. Så då fick man tillbaka gnista. Men... Den 25 januari 2004 så gjorde du din världscuppremiär i Kitzbühel. Det finns ju enklare backar att börja sin alpina världscupkarriär på. Ja, det gör det verkligen. En av de tuffare. Och... Du var knappt 20 år. Ja, det var stort. Alltså, det kommer jag väl ihåg. Och, ja, köra där i Kitzbühel och köra med de stora grabbarna. Och sen få åka vidare till Schladming sen. Ta sina första världscuppoäng. Så det var ännu större, så att det var häftigt. Nästan faktiskt på dagen efter första premiären i Kitzbühel så var du på pallen i Schladming. Det är en hyfsad utveckling. Det är det absolut. Det gick ganska fort när det liksom släppte. Men ja, kämpa ganska länge med att ta det där sista steget. Liksom. Och det var, man fick åka iväg och köra liksom FIS nere i Europa och jag fick chansen i EC att köra där. Och någonstans såg man ju när man kom ner och man liksom 10 sekunder efter vinnaren insåg man att det är en ganska lång bit kvar liksom, så att hem och lägga på ett kol och träna hårt. Men sen sega på där, men sen så small det bara till. Och det är väl lite så, man ska ha lite flyt också. Iskall. Så den gräsklippan passar sig. Han är backaren också. Han såg att det var jag som skulle slå.
Du har 7 världscupvinster. Du har vunnit slalomcupen och du har en OS-medalj. Om du tvingas välja ut en av de här händelserna, vad tycker du smäller högst? Ja, det är svårt. Men alltså kuppen, jag vann den 11-12. Det var liksom så osannolikt någonstans. Hela den dagen var liksom magisk i sig. Det var en strålande sol, det var liksom 20 grader där nere på läktarna. Folk stod i t-shirt. Det var ganska givna förutsättningar liksom inför den tävlingen. Jag var tvungen att vinna, eller var tvåa. Jag var tvungen att ha Hirscher bakom mig och Kosters fick inte ta mer än ett x antal poäng. Det är inga duvungar där bakom dig då? Nej, verkligen inte. Så att det var allt klaffade liksom. Och det var liksom hela den avslutningen. Det var tvåa, etta liksom. Och det är det jag kommer ihåg mest, liksom, det största som jag ser. Så att, men det bästa är väl kvar. Du är ju inte bara en slalomåkare av rang, utan sista åren så har du ju verkligen tagit stora kliv även i storslalom. Är det en gren som du hela tiden haft parallellt med, även om du har skördat störst framgångar i slalom under åren, så har du fortfarande, men sista åren har du ju varit snubblande nära pallen i storslalom och du har ju varit på pallen i parallell storslalom. Jag har ju kämpat länge med den där storslalomen och anledningen är att jag vill ha liksom mer att göra. Det blir väldigt enkelspårigt med att bara köra slalom, samma disciplin hela tiden. Så att det har väl hela tiden varit tanken att jag tror att i det långa loppet så kommer jag bli en bättre skidåkare om jag kör båda grenarna också. Det är kul, det blir som 20 race per år istället för 10. Så att tränar man hela året före där så är det kul att köra lite mer race också. Mats är tillbaka i backen, nu är det helt plötsligt 2 stycken. Innan var det ju lite grann där när Mats var borta. Så var det ensam där och tampade, så nu är ni återigen 2. Vad betyder det att få den sparringen i storslalomen som du får med Mats? Ja, det känns jättekul att han är tillbaks. Och efter den säsong som han gjorde i år också var det helt fantastiskt att komma tillbaka från skada. Så att, jättekul att ha att träna med någon som är bättre än dig själv. Och det är viktigt för min utveckling också att ha någon att jaga liksom. Det är bra att Mats är tillbaks. Det gör livet lite lättare på touren. Ja, så är det. Bra. Applåder också! Man blir lite generad när man inte är van med det här. Men så här är det alltid. Alltså när jag det är alltid så? Ja, det brukar alltid vara en 10-15 personer som applåderar. Det är ju en idrott som kräver ganska mycket resande. Det är ju många orter ni ska besöka under en vinter. Hur många resdagar har du ungefär på år? Jag tror det ligger på runt 175 någonstans där omkring. Det blir en hel del. Har du hunnit göra någonting så här på sidan om som avkoppling eller hobby? Ja, det blir en del gitarr, det blir det. Och det är väl lite en ventil för min del också att komma ifrån mycket som har med skidåkning att göra. Sätta sig på hotellrummet ibland och bara få tänka på någonting annat ibland. Inte bara tänka rödblå. Populär på sommaren också? Ja, det är mycket med bygget, eller beslut hit och dit. Fick jag en stenskiva här i veckan och så knäcktes den när jag försökte lägga in den. Men det blir skitbra när det blir klart. Så här har vi slitit bort allt golv egentligen och isolerat om underifrån. Lagt på golvvärme och gles. Så jag har lagt på golv från Cash som vi fått av Bauhaus. Tacksamt. Jättefint golv. Så det har jag och farsan lagt. Om du skulle summera säsongen som var nu, den gångna säsongen, hur skulle du beskriva den från din synpunkt? Väldigt nöjd med avslutningen. Lite mindre nöjd kanske med hur säsongen startade. Men det var väldigt skönt att få göra den avslutningen jag gjorde. Och skönt att få komma med på VM ändå. Det var ju mycket strul med ryggen där i januari. Det jag tar med mig framförallt är väl vinsten från Aspen. Och det är väl den jag ser framför mig när jag går på gymmet
varje dag här nu på sommaren också. Ja, kommande säsong så är det egentligen ganska många höjdpunkter. Kanske ovanligt många för att vara svensk åkare. Ja, sant det. Vad är det du ser fram emot kommande säsong? Ja, men förutom OS så är det såklart att få köra Hammarby. Köra finalen i Åre. Hur upplevde du när du körde Hammarby i fjol när du var 2? Det var en magisk stämning där och vi hade gjort så bra med arrangemanget också. Verkligen vågat försöka göra det till någonting lite mer än bara en vanlig skidtävling. Och jag tror det är framtiden och jag tror att det skulle vara bra att försöka få in ännu mer sådana race. Och det är kul att det blir i Oslo nu nästa år har jag förstått. Så att det skulle behövas några till och ta bort den där kombicupen som ingen tittar på och lägga in en sån cup istället. Ni vet vem man är? Ja. Ja, vad heter den då? Andremir. Det listar vi ut på... Var det så? Ja. Oj, ska vi göra en ny? Ta din penna där. Eller vi var lite osäkra men vi var ganska säkra. Tack. Tack. Så, varsågod. Ja, tack så mycket. Lycka till. Ner då. Ja, det där är snyggt. Jag är nog bäst på greenen då. Man får gratulera. Tackar. Skulle du jämföra det här med Aspen? Ja, det här är nästan bäst. Det är nästan större. Ja. Det är nog min första golftävling som jag vinner. Började ju lite försiktigt, sen Ja. så. Ja, men man ska alltid känna efter först. Vi har ett OS som kommer upp i Pyeongchang i februari. Det är alltid lite speciellt med OS liksom. Man får inte så många chanser på en karriär och nu har jag förmånen att köra mitt 4:e OS nu det blir väl. Det är alltid svårt, man vill liksom någonstans göra det bästa av säsongen också. Men det är bra om man kan någonstans toppa formen till OS. Men i och med att vi kommer från ett januari som är ganska tungt med mycket slalomrace så är det svårt att få till. Men vi ska försöka optimera det så mycket det går. Vad är det som väntar dig? Du har varit på plats i Pyeongchang. När vi var i Japan så körde så var vi där inne. Och men det är väl ganska... Ingen jättebacke utan ganska normal backe. Luta på och sen flackar den ut mer och mer egentligen. Händer inte så jättemycket i den. Det låter ju som din melodi. Ja, men det tycker jag. Det blir ju ofta så här med mästerskap. De hamnar på lite udda orter och det blir inte de här största, svåraste bergen utan man försöker få ihop det någonstans med alla grenar. Det var samma i Sestriere egentligen, samma i Vancouver när vi var där. Inte heller någon jättebacke. Och även Sochi var väl inte den brantaste liksom. Så att, ja, det blir ju ofta lite så på mästerskapen. Vi radade tidigare upp en hel rad av din meritlista. Men det är ju någonting som du fortfarande saknar. Som händer om 2 säsonger. VM-medalj. Nej, men så är det. Och jag hade väl stora planer på att ta en medalj här i år i St. Moritz. Tyvärr så blev det inte riktigt så. Men jag är väl ganska nöjd med det resultatet ändå. 2007 stod jag ju på start i Åre och körde för medalj då också. Det gick inte riktigt som jag hade tänkt mig. Så att, vi får se om det blir sista chansen nu 2019 då. Det lutar väl mot det i alla fall. Men tar jag medalj där så kan jag säga ganska säkert att då lägger jag ner här. Du blir golfproffs istället. Då blir jag golfproffs. Det såg vi idag. Nej, det ser väldigt mycket fram emot den tävlingen. Och få någonstans avsluta på det sättet vore fantastiskt.